Soba. Tjena allesammans och välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video. Där vi idag, alltså det här är en helt ny episod då av Puskas 11. Och laget ser då ut så här. Jag faktiskt ska packa det tillbaka, Vinny, som ni kan... Kanske så. Här har jag då... Alla kommer jag inte använda. Kimmich... Ja, många spelare från starten försvinner, men jag har en ny spelare här, så faktiskt är bra för kemi. Jag gjorde Nelson Martins för att jag är en rat. Och nu så har vi då ett nytt pack då. Alltså det här kommer bli en lite grann av en väldigt bra pack-opening. Alltså, vänta, vad finns inte de här 75x5 kronorna kvar? Nej, du skojar. Finns de inte kvar? Jo, där finns de. Jag trodde. De släppte bara nya. Skönt ju. Ja, det är samma requirement som innan. Ursani går in. Sen. Ni kanske tycker jag är otroligt konstig för att jag... Jag får se... Jag har inte så många. Jag har två stycken silver rares i klubben som jag då kan lägga in. Men då har jag en kompis som ska hjälpa mig med min packlock. Och det är min creeper då. Alltså min creeper ska idag hjälpa mig att få... Han ska hjälpa mig att packa skitbra spelare. Så jag kommer köra Zobodzlai, kommer jag köra med där. Sen kommer jag också köra med Isak. Kanske lite dumt, men ändå. Alltså jag kan inte få nog av dessa... Av dessa packs, alltså herregud. Får se. Jag lägger in honom där, Watkins, alltså... Trippel uppgradering 71-74 då. Så jag kommer då alltså att... lägga in ett par bronze rares här. Jag kör på Fagunda. Gnonto finns. Gnonto finns, det älskar jag. Gnonto måste jag ha in också. Gnonto. Finns det någon typ Finne? Finland. Yes, där har jag en syrisk snubbe. Jag vet att det är syrisk för att jag... Ja, alltså fun fact, jag har faktiskt bott i... Alltså jag har bott väldigt nära syrisk, alltså... Jag känner igen det där och jag vet att det är syrisk. Sen McNally. Varför säger jag McNally? Han heter McNally. Så jag behöver gå in på den unge mittfältare. Ja, det finns ett... Visst antal här. Jag kommer att ta... Honom kommer jag att ta först. Sen så kommer jag även att ta... Jag kan se mittfältare. Douglas. Yes, det här räcker. Det här räcker, va? Nej. Men om man gör så här, sedan så där. Ja, det där är tillräckligt. Så vi... Den här behöver vi inte kreppe för. Så vi kan då alltså fortsätta då. Jag kallar honom för kreppe. Det kräpp kallar jag honom för, och han kan också få ett bra smeknamn för honom. Ian Gonzales. Gonzalesinho.
Och nu så behöver jag Vasquez behöver jag också. Han ska in. Jag får se hur många brons rares har jag i klubben. Nej, jag har inga brons rares. Men det är lugnt, jag kan lägga in silver rares. Jag har gott av silver rares jag kan lägga in. Jag kan... Alltså jag kan ju inte motstå mitt beroende för dessa... För dessa pack kan jag inte motstå mitt beroende. Okej. Okay. Alltså jag kan inte motstå mitt beroende för 75x5 packsen. Alltså idag har jag tidigare idag öppnat 5 stycken sådana där och alltså och jag har fått ingenting. Alltså de här kommer jag bara öppna för att få det överstökat. Alltså jag kommer bara öppna dem random. Sen så har vi ett big boy pack som jag tänker att också som då Kreppe också ska få öppna. Tänk om en silverspelare skulle... Alltså jag tänkte på, alltså, jag önskar att de i framtiden kunde fixa det till FIFA att silverspelare kunde göra walkouts. De borde göra det med de högre ratade silverspelarna. Jag skulle uppskatta om de gjorde så. Så där ja, då har vi det. Och nu behöver vi inte ens lägga in Uli. Få se, nya står då. Jag har... Får se. Honom har jag. Och vet du, jag behöver det en extra så... Jag behöver inte ens lägga in Alexander Isak. Då kan jag spara honom utifall att jag gör en svensk elva eller något sånt. Så, alltså på det här kontot då. Fast det här kontot heter ju Puskas elva, så... Så det går nog inte att göra en svensk elva på det här, för att det här kontot handlar ju om Puskas då. Så, nu. Det här får bli Kreppes första pack. Om man på något sätt kan packa en Timo Dier här åt mig. Alltså jag har inte fått ett enda promokart, snälla. Okej, okay. Ja, alltså han får klicka där, Kreppe. Kan man snälla ge mig något bra? Border. Han ger bara, det är Savic. Du skojar med mig. Alltså jag fick en 84 förra gången jag gjorde ett sånt här pack också. Men nu har vi ju faktiskt ett extra paket. Och jag kan ju faktiskt justera om lite i det paketet. För alltså, för det paket jag håller på att bearbeta är det här 85x10 paket. Alltså jag har typ gjort hur många sådana här som helst. Men nu ska Kreppe ändra på det. Okej, okay, Terrier behöver jag inte lämna in, kanske. Eller, får se, jag kommer lägga in Savic där. Och det är 86. Men vänta, om jag då alltså lägger in Nani där. Nej, jag måste lägga in, vad heter han? Så jag måste lägga in Terrier ändå. Men huvudsaken är att vi i alla fall har... Ja, Terrier är på bänken på Puskas själva. Så jag... Så, okej nu då. Kreppe... Vi kommer bara göra så här. Kreppe får öppna packet. Alltså, titta här. Sedan... Så kommer jag skippa. Och se om det där funkade. Och jag tyckte jag såg något lite grann. Åh, Bale är den första. Sen är David Silva, Hummels, Smith Rowe, Kroos. Aj, undav. Vänta, det här räcker typ till ett till. Är de här ens repeat? Är de där 85x10 packsen repeatable? Jag tror att det kommer nya imorgon som är repeatable. Jag tror, alltså, det är så glitched att de där är. De är inte repeatable, va? Nej, de är inte repeatable. Annars så kan jag ju... Vi kan testa göra ett sånt här. Så Kreppe gav mig nästan ingenting bra från den här. Så jag kan faktiskt använda... Jag vill inte använda mer än vad jag egentligen behöver. Jag ska försöka få den här för så lite som jag
Jens kan få en uppvärmning. Jag kommer då alltså att Hummels kan gå in, kan han få göra. Alltså det här blir typ den SBC:n jag gör minst overplay på. Alltså jag ska försöka få den här så jämnt som jag kan få den. Så Alexander Isak kan ju gå in där. Så Dejan ska väl också in, va? Kan jag väl tänka mig, han kan gå in där. Och Smith Rowe är inte så jättespeciell. Smith Rowe kan väl gå in också. Sen så kommer... För så kommer jag lägga in någon i det här. Dzeko kan jag... Jag kommer kanske lägga in Dzeko där. Sen kommer jag lägga in han. Han Jom. Och sen så är det Soriano som ska in där. Och kolla! Alltså det här är den minsta... Alltså... Wow, så... Alltså det där var så billigt. Så nu har vi ett ytterligare sånt här pack. Så jag tänker då att Kreppe ska få öppna detta pack. Och nu tänker jag att vi ska göra ett scrollpack. Alltså det förra blev failat. Så nu måste jag hämta något som gör att vi inte överhuvudtaget kan se vad det är. Jag behöver något. Så jag behöver, jag kan nog testa att göra, nej jag syns, det syns. Ja men syns det här då? Men gud. Jag kommer på riktigt använda den här. Så Kreppe får då alltså... Fort på kudden. Så första spelaren är en Verratti. Okej, så nästa. Och Lukaku nästa, vem är det? Och Madison, okej. Hazard, vem är nästa? Det sista. Och Ben Yedder, the Rat King. Vilken rat. Herregud alltså. Vilken rat. Vi ska se hur bra lag vi kan bygga. För det vi har fått. Så jag ska se här. Packade vi någon mitt? Nej, jag packade min mittback. Jag kan se här. Vad är våra bästa packpunkter? Kroos kan vi använda. Kroos är inte så dålig egentligen. Eller när jag kommer nog... Jag kommer använda Eden Hazard där. Kanske lite dålig för kemi. Men jag kommer sen lägga in honom där. Sedan så lägger jag in... Där, eller jag tar bort och sen så kör jag på jag kostar nog kör jag inte med Vinny ska få in i laget på det här kontot då. Sen så kommer Ben Yedder att gå in där, så där ja. Sen så det där är så bra kemi ju. Vänta, jag kan göra det där. Åh, det kan gå, vänta. Kan jag typ få det till 100 kemi på något sätt? Kan jag på något sätt få det här laget, just precis det här laget, till 100 kemi? Det vore ju speciellt. Nej, det verkar inte gå. Men ja, ett 192 lag då. Det vi har fått till oss idag. Så jag kommer spela en match Division Rivals för att se om vi kan vinna med det här laget. Så, Kreppe då, han har...
Ja, jag har fortfarande inte packat en timme om det ger och jag har öppnat... Och jag har öppnat hur många 85x10 pack som helst. Jag tackar typ på något sätt inverta... Vänta. Jag vill ju kunna särinverta någon bail kanske, eller man bail ger likadan kemi. Så då kan jag välja om jag vill köra med... Ja, men jag vill köra Beniel därför att bail kan faktiskt vara på bänken. Jag kan ju faktiskt fixa en bättre bänk. Det är för att jag har så många seriespelare där. Och nej, Ribbet Liv ska vara på bänken. Jagne går bort. Så. Sen så kan jag lägga in Madison där. Så, ja. Och det där är... Och vi kan ju på... Och alltså... 195 lag vore ju fint att få, alltså. Jag kan se vad det bästa laget vi kan fixa är. Visa högaste namnsäljspris först. Och Pedro, nej, han är inte tradable. Ja, jag har ju så mycket, alltså jag har ju fortfarande fodder. Alltså det här laget är fire typ, så... Vänta, vad händer som jag lägger in? Nej, det gör ingen skillnad, så... Jag kommer köra med Balotelli där istället, så... Ja, laget just nu. Jag skulle säga att det är otroligt. Enligt mig så är det där laget helt otroligt. Vi kommer klappa vem vi än möter. Få se vem. Hur ser hans lag ut? Åh, han har två team of the years. Ja, men ett guldkort. Det är det. Och Konate. Alltså, han använder spelare som han inte borde använda i juli. Men vi har ändå skaffat oss ett decent lag på Puskas 11 kontot. Okej. Ja, där är Puskas själv. Puskas himself. Åh, Alltså, det här laget har jag typ bara haft en vecka nästan. Jag har faktiskt haft det här laget en vecka bara. Och det är redan skitbra ju. Alltså 194 har jag nu alltså. Yes, Balotelli. Puskas! Ja. Men jag kan ju visserligen, om jag vill, grinda efter lite... Summer swaps då och skaffa lite nya poletter som då gör att jag kan skaffa mer fodder till ett nytt icon pack och alltså ja, ända sen vi har inte packat någon bra sen vi packade, alltså Puskas är den enda bra icon jag packat, alltså. Ja, Pelé vore ju en okej. Ja, där får vi vårt första mål. Vinny Junior gör det. Så ja. Ja, mitt lag är ju sjukt ju. Och Hazard, det ser så bra ut. Puskas. Att det här laget ens överhuvudtaget är i... Men jag trodde liksom inte att vi skulle få 99 kemi så. Alltså så fort, alltså. Alltså det var ju svårt att få kemi, men vi har ju fått spelare som så här platsar för laget och så.
Alltså nästa gång vi gör en pack opening, då ska jag försöka få ett nytt icon pack och då vill jag ha en sedan. Jag vill ha en sedan. Nej, Puskas. Jag hoppas han lämnar. Alltså du bör, alltså han, alltså vem det än är som är där ute, alltså du bör lämna. Så snälla lämna nu då. Och vet du vad, den där slog med Pelé och sen så jag trodde först att den där slog på riktigt hade Pelé, men sen insåg jag att jag såg i början att det var BD. Så det här, alltså kontot då, började ju som en serie då med Ferenc Puskas och alltså det här var bara ett sorts RTG-lag jag gjorde runt om. Eller det här var väl ingen RTG för att jag använde FIFA Points, men det jag ska se om vi ens kan göra ett har vi det som krävs för ett nytt iconpack? Vänta, är iconpacksen ens kvar nu? Finns det nya iconpacks ute? För jag är inte 100 på om vi har det som krävs för dem. Åh gud, har vi fetta iconpacks? Nej. Ja, det finns inga nya iconpacks ute. Men när det kommer nya iconpacks, då kommer jag öppna. Alltså, det kommer säkert komma ett nytt iconpack imorgon. Så jag kommer då alltså göra ett sånt. Så, headliner. Vänta, vad är det här? Man får en token. Om vi på något sätt kan göra dessa två. Vänta, vad behöver man för den här? Ligor minst 4, spelare från samma klubb max 2, länder regioner minst 5, lagsuttalbetyg minst 83. Vet du varför packet? Det här är alltså ett 83-rätt lag. Paket med draft på lätt, men jag vet inte om jag orkar göra det där idag. Så vi hörs imorgon då vi kanske kommer upp med ett iconpack. Alltså jag ska se om vi ens har tillräckligt, alltså det kommer säkert vara samma requirement som i förra, alltså nu har jag faktiskt öppnat de två iconpacks jag fått, alltså jag fattar inte varför de kan vara repeatable. Och vi har ju El Sharabi, Vanega, vi har lite grann av fodder, vi har Bale som egentligen klassas till fodder, vi kan faktiskt ta ut honom från det här laget. Alltså Bale är ju tekniskt fodder, Balotelli är nog också fodder tekniskt sett. Alltså Balotelli är nog också fodder. Vi kan nog kanske bränna lite av vår bänk på det där. Jag kommer faktiskt bränna lite. Alltså jag kommer bränna min bänk på det där paketet. Jag kommer kanske bränna Kroas också och bränna efter nytt. Så imorgon då, alltså kommer jag göra ett nytt iconpack då. Alltså klocka, alltså då det kommer då. Då gör jag ett nytt iconpack. Jag ska göra ett nytt iconpack imorgon, så vi hörs.